slut. Tre timmar. Jag vet. Det är helt otroligt. Det är du som är helt otrolig. Vad skön du är. En gång till. Nej, det är lika bra. Vi måste ändå ställa om den här innan Carl kommer. Alltså, tycker inte du att vi borde berätta det här för honom nu? Måste vi prata om det här nu? Vi har det så himla trevligt ihop. Ja, men vi skulle kunna vara ihop hela tiden. Va? Måste vi prata om det nu? Okej, okay, visst. Som du vill. Men Håkan, vi ska berätta det. Bara inte just nu. Håkan. Sura inte. Kom igen, killen. Älskling, var hemma. Ah. Och du kan bara säga till henne i alla fall att jag tycker att det var några plåtningar med den bruden. Så alltså... Nej, jag har inte plåtat henne själv. Hej. Jag går in i köket och tar en macka, älskling. Kom dit sen. Alltså, vilken dag jag har haft idag. Med den italienska tjejen som jag snackar om. Hon som står som Cicciolina fast lite större. Jag plåtar henne idag i alla fall. Har vi någon ost? Har vi någon ost? Jag hittar den. Ja. Och så står det som Cicciolina som sagt. Vilken jävla pippa den här tjejen. Jag var svittnen. Alltså det är packat. Det är ingen kram med oss grejer. Va? Jo. Va? Det är klart, det är klart. Ja. Vad ställ du är. Va? Är du med dig? Nej, jag vet inte. Du vet vad som bara om 5 minuter, bebe. Nej. 5 minutes. Nej. Till Melodifestivalen. Woho! Okej, vi är inne. Ta dem med sig.